Så också. Jag tänkte visa hur man laddar ner mods till till Farming Simulator 2011. Det var väl inte så mycket mer, men ja, nu kör vi. Man går in på jag kan rekommendera lsuk.info. Där. Det. lsuk.info. Ja, går in på det. Och sen när jag kommer in på den här sidan så antingen kan man välja, jag har inget, jag tycker inte det, alltså det är bara onödigt. Jag tror det kostar, men jag vet inte riktigt, det kanske står, men jag har inget inloggning. Om jag inte har något eller vill göra det som jag vill inte göra ett konto, då trycker jag på mods. Sen kommer det upp lite grejer här, och det här är ju 2013 och jag har ju bara 2011, så att men här kan man välja Harvester, Implements and Tools, Loaders, Logging and Forestry, Lores and Cars, Maps, Other Placeables, Tractors, Trailers, Workshop. Och tractors är ju det mest vanliga, alltså traktorer och vagnar och lite sånt finns här. Och tröskor, lite redskap, loaders, alltså lastmaskiner eller ved och mappar, vedmappar och så. Och vad heter det? Ja, just det, lastbilar och bilar. Och maps, vanliga mappar. Ja. Sen, alltså lite annat som inte finns här. Alltså, ni kan få in, jag kan gå in och kolla lite, alltså, så ni får se. Alltså, det är, alltså, nya versioner av potatis. Man kan då så potatis och en sån som man kan sätta på så att man plogar rätt och sen lite sånt då. Som game scripts, det är sånt. Alltså, det rekommenderar jag inte, för man kan få virus av det. Game scripts, om man laddar ner det. Det är virus i vissa. Oftast är det. Ja. Lite sånt. Ja. Sen till exempel. Ja, vad ska man ta? Där. For all Farm Simulator Games. Här får man välja om man ska ladda ner. Om man vill ha 2011, så man ska ladda ner till 2011. Eller man ska ladda ner till 2009, 2011 och 2013. Och jag har bara 2011 utav dem. Men jag funderar på att skaffa 2013. Det var väl, ja, just det, det har jag inte visat heller.
En traktor funderar jag nog på att ladda ner, men vad ska man ta för någon? Jag gillar John Deere, gör jag. Men så. Och sen här kan man ju söka på modsen. Man kan inte söka på svenska, för det är ju en engelsk sida då. Ja. Man går ner lite. Sen den kan jag ladda ner. Ja, vi tar den. Jag ska bara visa att jag vet inte riktigt hur man laddar ner när den här kanske har det. Nej, det hade den inte. Där har jag ett par. Ni kan skriva det i kommentarer, för jag har inte fått reda på hur man laddar ner när det är sånt där blått. Alltså inte grönt, för det brukar vara grönt i bakgrunden på de jag vill ha, eller som jag laddar ner. För jag vet inte hur man laddar ner sån här, men ni kan skriva om ni vet hur man laddar ner sån här med blått i kommentarer. Ja. Ja, den här skulle jag visa hur man, till exempel jag vill ha den här kanske. Och då trycker jag på download där. Ja. Sen nu kan inte jag riktigt ladda ner de här, för mitt nätverk är lite konstigt. Men då kommer det komma fram en sån där. Och en gul liten ruta där. Gör det på min i alla fall. Och då så trycker man på kör. Och sen när den är färdig så kommer det så får man vänta. Stäng inte ner sidan då. Utan då, jag får i alla fall vänta ett litet tag. Så det kommer upp en liten ruta mitt på skärmen. Så det visar att det är nedladdat. Och då trycker man bara okej. Okay. Och sen bara stänger ner sidan. Och, ja, så är det nedladdat. Eller om det inte funkar med det, så trycker man på öppna. Och sen så när den är färdig, så går man in på, man måste ha WinRAR. Så går man in på WinRAR. Och sen så medans man har WinRAR-filen uppe här. Och sen en sån här, dokument, My Games, Farm Simulator. Och sen trycker man på mods och där har vi då WinRAR-filen som är uppe där. Och då så drar man den filen från WinRAR in till dokument. Ja. In till dokument på Farm Simulator Mods. Så drar man den in, men man får inte släppa den på en annan. Utan om man släpper den lite här på sidan så. Ja, oj då. Nej, ja. Så, ja. Det var väl det.